Den första produkten jag hade tänkt prata om, det är den här. JBL Clip 4. Jag skulle beskriva det som en ultrabärbar högtalare för olika äventyr. Den är väldigt liten och kompakt, och som ni även kan se så har den en kabinhake som är väldigt tålig. Och vilket är perfekt att hänga på ryggsäcken eller i bältet. Också ett ytterhölje gjort av gummi som gör att den ska tåla mycket mer. Den är även vattentålig, smuts- och dammtålig. När jag själv testade den här för första gången så var jag väldigt imponerad över ljudet. Jag trodde inte att det kunde komma sånt bra ljud ifrån en sån här liten högtalare. Så man ska inte ta den lilla storleken för givet, utan kom in till butiken och lyssna verkligen på den här, för den här är verkligen så bra för sånt bra pris. Den har också en batteritid på 10 timmar och har Bluetooth 5.1. Nästa produkt som jag hade tänkt prata om ifrån JBL-serien, det är den här. JBL Flip 6. Den har Bluetooth 5.1. Har en batteritid på 12 timmar, lite längre än Clip 4. Men är även precis som Clip 4 väldigt smidig att ta med. Lite större dock, men har ju ändå fantastiskt bra ljud för att vara så liten. Den tål även vatten och smuts och damm. Det som också är lite roligt med den här, det är att den har en party boost funktion, vilket gör att du kan koppla in flera olika JBL-högtalare och få dem att spela synkroniserad musik. Så du får lite mer av ljudupplevelsen. Den har också faktiskt nyligen vunnit ett pris i Ace Awards som årets ljudprodukt. Med en stark bashögtalare, separerad diskant och dubbla passiva elradiatorer så bjuder faktiskt den här JBL-högtalaren på en helt ny upplevelse utöver det vanliga, skulle jag säga. Sist men absolut inte minst så hade jag tänkt prata om den här. JBL Charge 5. Och likt de andra högtalarna ifrån JBL så tål ju även den här vatten, smuts och damm. Och den har Bluetooth 5.1 också. Den har också Party Boost-funktionen, vilket gör att du kan synkronisera med 100 olika andra högtalare och koppla ihop dem och få dem att spela samtidigt. Vilket jag tycker är jättebra. Den har också en powerbank-funktion, så den är verkligen redo för det stora äventyret om det skulle vara så. Den har också en batteritid på hela 20 timmar, vilket är väldigt lång tid om ni frågar mig. Den är även utrustad med detaljerat mellanregister, separat diskant och dubbla passiva basradiatorer. Det ska även tilläggas att alla högtalare från JBL kommer med en USB-C-laddare som du laddar upp dem med. Och det är en väldigt förekommande kabel, så skulle du ta bort den så är det inget problem att hitta en ny. Utifrån de högtalarna jag pratat om idag så är det den som har absolut fylligast bas och fylligast ljud. Den är verkligen sjukt bra, så den här kan jag verkligen rekommendera.